Jag har jobbat inom Accenture väldigt länge, 17 år. Och jag får ofta frågan vad som gör att man stannar så länge. Och det enkla svaret på det är kollegor. Vi har en can-do attitude. Folk är väldigt motiverade och framåt. Om man kommer in hos oss så handlar det oftast om att hitta sin passion. Att hitta det området man brinner för. Låta omvärlden känna till det. Och sen ta egna initiativ och gå åt det hållet helt enkelt. Det finns ett väsentligt högre tak än man tror på det här företaget. Vi är inte låsta till någon speciell teknologi eller en leverantör. Vi får ofta kika på de nya grejerna som kommer och försöka förstå hur det här kan appliceras i en business kontext. Så att man behöver vara nyfiken men även ha kapabiliteten att snabbt sätta sig in i nya typer av teknologier eller koncept.